Jag är regional digitaliseringskoordinator för Västra Götalands län. Och jag har alltså territoriellt ansvar för att samordna det vi gör inom länet inom digitalisering. Och det är ett statligt uppdrag som vi har som utgår från näringsdepartementet tidigare, numera infrastrukturdepartementet, där alltså Ygeman sitter. Kansliet för Sverige finns på Tillväxtverket och varje län ska ha en sån och får alltså en del finansiering från staten för detta. Och varje län har idag en sån här digitaliseringskoordinator, så alla län i Sverige har en sådan. Det är en ganska stor kraft som tror vi bygger upp där på att samordna och strukturera Sverige och hjälpa nationella myndigheten DIGG till exempel göra bra saker. Och vad gör ni i praktiken? Det vi gör är att vi har som underlag en digitaliseringsstrategi för territoriet Västra Götaland. Jag jobbar alltså inte internt på VG utan för territoriet, invånare och näringsliv. Det är vårt fokus. Och i den strategin finns en handlingsplan. Och där har vi ett antal kraftsamlingar som är det vi fokuserar på. De är till exempel informationssäkerhet. Man kan kanske också börja med, när vi nu är på Great, att vi börjar med bredband. Det har hållit på med då 12-13 år. Där lägger vi ungefär 20 miljoner om året. Har vi budget för att utöka bredbandet i västra Sverige. Det är unikt i Sverige. Vi har också lagt 18 miljoner av en budget på för informationssäkerhet, att hjälpa våra mindre kommuner att bygga ett ledningssystem för informationssäkerhet. Vi har tittat lite på digitala integrationer. Det som nästa händer är att vi har gjort en förstudie för ett år sedan om öppna data. Så nu är vi alltså färdiga för att etablera. Om vår politik tycker det här blir bra så kommer vi att starta en gemensam struktur för öppna data i Västra Götaland. Och vad är syftet med allt det här att öppna data och satsning på digitalisering? Vad är målet? De kraftsamlingar vi har, det finns en plan bakom dem och de är att vi ska bli mer lik Estland kan man säga. Alltså en uppgift en gång, en ingång för alla invånare och näringsliv. Man ska inte behöva bekymra sig vilken organisation som gör vad. Ärendena fladdrar ju rätt mycket mellan olika typer av strukturer, staten, kommunen och landstinget. Och det har man löst Estland och Finland och Danmark är på väg och sådär. Och vi vill har något liknande och det jobbar vi för regionalt och på nationell nivå. Och hur går det just nu? Ja, det går riktigt bra. Alltså det här att vi har varje län har en digitaliseringskoordinator, det känns bra. Vi samarbetar mycket med myndigheten DIGG. Vi skulle gärna vilja se att de hade mera resurser och kunde göra det de verkligen har uppdrag för. Det kanske jag ska prata med Ygeman om senare, men de jobbar på och de gör det bra.